för sig. Det räcker sådär. Jättefint. Vi ska från det här. Se till här, tjejer, att ni har is i magen. Väntar ut linjen tills den kommer upp framför er. Så att ni inte hamnar i ett för sent läge för det där. Det kan vara så att du bara kan ha henne lite rakare än vad hon var från början. Och det gör att sprången precis blir bättre. Så att även fast du vill ha kanske en i framtiden en mer våg än du har där. Så är inte det säkert att det är 100. Ja, nu. Nu har du hittat feelingen i ridningen. Bra ytterhand. Det är hennes uppgift att följa det. Jag skulle rekommendera att hålla en väldigt, väldigt mjuk, eftergiven ytterhand in. Och stabil innerhand. Bra! Nu gör du rätt. Nu tränar du rätt. Jajamän. Det räcker. Du är helt rätt på det. Nu är det bra linje. Spårande på böjd linje. Gymnastisk ridning, rytmisk ridning. Tunnorna. Perfekt.